Hej allihopa! Idag så ska vi, eller jag, göra slime. Och det man behöver är shampoo. Och förresten, detta är en sak som alla verkligen har hemma. Shampoo. Body lotion borde alla ha hemma. Matolja. Och sen så behöver vi ha vetemjöl. Någonting att blanda med och någonting att blanda i. Och sen om man vill så kan man ta lite raklödder. Jag tar hormos. Och så vi har 2 mått här. Och jag tycker att vi drar lite. Vi börjar då med en deciliter vetemjöl. Du ser det högt. Ja, 1 deciliter vetemjöl. Och så blandar vi om det lite. Ja, och sen så ska man ta då, alltså man tar bara lite sånt här. Ta typ. Alltså det är liksom egentligen bara ta så här typ hur mycket som man känner. Ja, typ sådär. Vi väntar lite nu. Ja, och sen så ska man då blanda detta lite grann bara. Och det är då liksom bara att känna typ när man är klar. Ja, och sen efter det så kan man ta i body lotion om man vill få det stretchigt. Sådär. Ungefär. Jag tar då väldigt mycket för att jag vill få min väldigt stretchy. Ja, och sen så... Ja, och sen så tar man olja också för att det inte ska mögla. Och olja antar jag också att alla har hemma typ så här till maten och sånt. Detta ser lite kladdigt ut men det kommer förbättra sig. Och som sagt. Ja, och nu så kan man då börja greja med det och ja. Ja, så här blir då resultatet. Den blev ändå ganska stretchy. Och nu har jag blöta händer, det är därför den blir lite kladdig. Men har man inte blöta händer så kommer detta bli asbra. Och ja, detta ser ut lite som en deg, men ju mer man grejer med det, desto bättre blir det. Så ja, tack så jättemycket för att ni kollade. Hej då! Hej! Idag tänkte vi göra slime. Ja. Så vi sätter igång. Och det man behöver är fiberhusk, tror jag. Ja. 1 deciliter vatten som vi har där. Eller där. Ja. Men då börjar man hälla i 1 deciliter. Så. Och sen ska man hälla i fiberhusk. Eller fan, ja. Det är ungefär... Man ska inte ha jättemycket. Så börjar vi med. Så blandar man runt här. Nu har vi blandat lite. Och nu börjar den bli lite segare. Ja. Och sen ska man sätta i den i... Ja, 30 sekunder i mikron ska man ha den efter det där. Och den ska liksom vara seg på att ringa. Så. Ja, då har vi haft den i mikron i 30 sekunder. Man ser att den... Åh, vad det luktar äckligt.
Förlåt, kom här. Nu börjar de bli rastlösa för de väntar på att Arvid ska komma. Aha. Ja, då är vi typ klara, tror jag. Fastnar lite. Men jag har gjort fel, tror jag. Vi hade en annan fast den förstås. Ja, skit i det. Hej då!